Hallå allesammans, vi kör en gästisk Mangas. Jag är lite sjuk idag, men ja, men vi kör. Just det, vi var Wonder Woman. Say a prayer. Ah, vad svårt. I will break you. Såna fattar jag inte. Det är det. Au. Nej. Vänta. Så när jag har... Aha. Okej, okay, jag fattar inte Wonder Woman så mycket. Det är väldigt konstigt. Kolla om jag klickar på den. Men för helvete, jag säger åt mig att han inte ska bjuda in mig att spela in en video. Jag är helt dum i huvudet. Och ja, jag vet inte om du kan se det här, men snälla, varför? Jag har ingen chans att överleva det. Jo, kanske. Jag såg tu muerte. Put the mascara. Han har vinner nu. Jag kommer att vinna. Han vinner, han fick såklart. Okej, bra. Det var Batman Mashman då. Thank Athena, I'm merciful. Growing up a prisoner should have taught you the value of mercy. Vinyajura taught me one thing. Better to be feared than respected. I brought you here. You? I've no time for your meddling. Oh, please. We have much to discuss. You may have bewitched my mother once, War God, but I won't tolerate your lies. Yeah, I don't know. Ow. Jag vill se vad hennes abilit är, jag har inte sett den. Ja, men hur? Jag har upptäckt att den här är nog själva riktigt. Och byggd alltså. Jag har plockat upp rösten nu. Nej. Jag vill gå till Valhalla snart. Så man bara säger det liksom. Jag vet inte, det kommer från ingenstans. Verkligen ingenstans. Okej, okay, så jag gillar inte den här karaktären så mycket. Jag gillar inte Wonder Woman, jag kanske kan vara lite moves. Den kommer då. Den här är bättre då. Ja, hur omöjlig ska jag inte vara? Ja, ah, vad svårt det är att se honom nu då.
Okej, okay, det var väldigt dåligt, men jag hatar den här karaktären, bara Wonder Woman. But I won't tolerate your lies. But I won't tolerate your lies. Vad fan? Jag vaknade upp i morse, jag tror att det skulle vara trä i ansiktet. Och jag är medveten om att jag flyttade till Sverige ganska regelbundet. Hela svaret. Det är heavy. Kom igen. Så ja. Oj. Jag måste läsa lite om Wonder Woman, för jag har faktiskt inte fattat. Impressive, but inadequate. We'll see, War God. We'll see, War God. Alltså vissa är bra, men inte de där som håller på såhär bara åh jag hatar män, men typ sådana som tycker lika liksom, de är bra. Alltså de som tycker att bara ska behandlas lika, men inte de där jävlarna som bara jag hatar dig, jag hatar feminister. Eller jag menar, jag hatar män, de kan dra åt helvete. If you truly wish to help them, you need me. Talk and be quick about it. Åh, vilket sixpack. Det måste vara att jag lagt en sekvens där. Nej. We need to get the transporter out. If it's damaged, you'll never get back home. Understood. I know of Superman's plan. This is not news. But do you know how he intends to execute his plan? Not yet. If you hadn't brought me here. Shocking, isn't it? The great Amazon army preparing to subjugate an entire continent. I can't... How could she? If only someone were able to stop me. Why would you have me do that? The conflict will re-energize your magic. In the short term, if Superman consolidates his rule, the conflict which fuels my powers will cease permanently. I would thank you, Ares. But that would imply you've done something selfless. Oh, no need. The enemy of my enemy. We are never friends. Our interests align, temporarily. I need. You've been discovered. I'll leave you to your work. All right. Ares aids the insurgents. As a strategist, he's no Athena. Your look betrays your loyalty. Athena, my. Your Trigon tales from Borderlands. Not Superman's. I serve both. Superman's victory will be my father's return. Herregud. And all shall bow before him. Okay. So. Motherfucker. Okay, so vi sa ju det är en zombie igår.
kille sa att jag kanske borde ta en paus så att så lyssnade jag på honom från det. Han sa att han kör som det och då så tänkte jag att han var det. Så jag kanske ska ta en paus från här också. Jag tror att han kör som det. Welcome to your nightmare. You can't win, my sister. You're testing my patience. Åh, vilken överraskning. Jag längs här man får en god way go på en sån här. Jag gjorde ju det. Jag spelade förut. Don't count on your father's return, Raven. Haste, my sisters! We cast off within the hour! Take that to the Athena. Sloop 51. After drop-off, meet at the South Pier. Kommer jag slåss mot Wonder Woman? Morris team needs help with an intership weapons transfer. Move! Diana! Your army will stand down. They will not abet Superman's madness. You hold no sway here, pretender. I am in command. You stain Amazon honor. We are to temper man's aggression, not enable it. After Metropolis, Superman showed me the truth. Man's aggression cannot be tempered, only quelled. Slaughter the innocent? As Zeus fooled Hippolyta, Superman beguiles you. Your world's Amazons must be weak-willed if you are their queen. Oj, hoppsan sa. Oj, jävlar. Aha. Är det ett fighting-spel eller är det fighting-cutscene eller? Ja. We are to give service. Help the innocent. Save the lives of friend and foe. Varför slåss de samtidigt och säger? That is our way. You lecture me on the meaning of being Amazon? I don't seek to lecture. I seek to depose. Oj. Det här var han inte kört på. Jag har inte Wonder Woman. Inte karaktären, den vet jag faktiskt inte om. Okej, så har vi. Sluta. Men. Vad är det här? Okej. Okay. Kan man, här har kanon leva. Här är kanonen. Och så här är mina som verkligen går if you may. Mycket bättre än dina, jag drar full. Okej, så... Okej, vänta. Okej, visst. Vi försöker igen. Det var väldigt pinsamt. Där. I seek to depose. Vad heter den? Oh, den är det. Vad heter den? Vänta, så det är nog inte Lobo. Det är verkligen inte Lobo. Okej, läs det där. Okej, den är med. Lobo. Åh, helvete, vänta. Så. Jag vill inte sätta timern här. Okay.
Amazons to be weak. Their strength in discretion. Hur såg jag vinna? Så. Ja, jag skulle precis göra min super-ability. Så, okej, skönt. Nice, bra. Now to rebuild what you've destroyed. Hold, my sisters, hold. While I am not of this world, I am Amazon. And I tell you now, this path is folly. We are to unite the world's people, lessen man's rages, overcome them with compassion and love. She has enabled one man to inflict his rage on an entire planet. Let him be consumed by his darkest passions rather than extricate him from despair. Andas, det är mikrofonen som är otroligt bra bara. Let us return to the right side of history. Let us enter battle, but as humankind's protector, not its destroyer. We are Amazons. We are here to save mankind. Yes, you are. Tell him, guy. Let's go. Så varför förstör han staden? Varför förstör han staden? Bonen. Eller om han har fett. Så jag blir arg, kanske inte ska göra sådär. Det är jag. Jag kör in på succéer. Ja, är det där roligt eller? Ja. Jag gillar inte Superman, han är asond det här spelet. Han är ondaste karaktären i spelet. It gets worse by the minute. We have to get to... Once I'm finished, you're all going home. You know, I get it. Like you, I've planned for the day when Superman might lose control. But without help, you'll die, and the insurgency along with you. Then maybe that's my fate. We don't believe in fate. What? Förstått att jag spelar som Batman, eller? Jag vill inte slå ner Batman, jag gillar den här Batman. Han har hjälpt mig väl. This is my world, my fight. You made it ours when you brought us. Det stod inte ens. Okej, okay, då men vi ses imorgon.